Hej och välkommen till avsnitt 3 av en annan del av Huvudsta. Idag är det så att... Cut! Hej hej! Idag ser ni att vi har fått ett mycket vintrigare väder med snö som till och med stannat på marken. Som vi sa förra veckan så skulle ni få veta hur det gick för Amanda på sjukhuset. Hon fick 2 sprickor i revbenen, men hon mår förväntansvärt bra. För Sofia så kom hon 4, 5, 3, 2, 3 i andra klassen. Nej, till något mer seriöst. När jag stod i stallet och skötte min sköthäst Marina, stannade jag upp och stod och gosade lite tyst med henne, då jag plötsligt hör knackningar från loftet. Jag blev lite skärrad och kom in i kafeterian där Rebecca och Sara satt.